Det gäller att vara beredda, vet du. Sten på. Axel! Har du sett det här? Sett hur nära vi har varit miljonen tidigare? Nej. Ja, vi har varit väldigt nära, kan jag säga. Väldigt nära. Nu ska vi se här. Kan det bli den här miljonen, kanske? Har den miljonfart? Den har faktiskt bra miljonfart, Axel! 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 Jobba, jobba, jobba! Jobba, jobba, jobba! Jobba, jobba, jobba! Yes! Oh! Alltså. Va? Det här är det sjukaste. Det är klart att det är det sjukaste. Skattefritt och klart. Du får dem rädd en hel miljon. Jag måste bara få hälsa till den här. Ja, du. Gott nytt år, Axel. Erik i Småland och Hampus i Skåne. Ja, du. Och det är helt gott bananas. Du, gott nytt år, Axel. Gott tack nytt år. Ja, tack för det. Hej. Hej. Åh. Oh.